Hej och välkommen tillbaka, det här är Nick Agrian. Vi ska gå igenom från derivata till funktion, eller primitiva funktioner. Primitiv funktion har definition här. En funktion f kallas en primitiv funktion till f om det stort f prim x är lika med f av x. Vi kan också säga att f är antiderivatan till f. Anti, det är emot. Någonting som säger att det är motsatsen till funktion f. Så det finns tre frågor som vi måste tänka varje gång vi tänker om primitiv funktion. Hur hittar vi en primitiv funktion till stort f till f? Funktion f, stort f till f. Hur hittar vi alla primitiva funktioner f, alltså stort f, till f? Hur hittar vi den primitiva funktionen f, stort f till f, som uppfyller ett visst villkor? De här tre går vi igenom i det här avsnittet, alltså 3.3 i er bok. Kan väl börja med förra avsnittet, så det finns några frågor som är lite... likadant med den här. Så om till exempel nu, vi har f av x är lika med 2x. Förut så säger vi att det här är f prim x. Alltså ett 2x. Egentligen förut i förra kapitlet. Vi skulle leta efter f av x, är den som vi skulle leta efter. Men i den här avsnittet så vi ska leta efter stort f av x. Det var den. Så för att behålla den här 2x nu då, så måste jag ha x upphöjt till 2. Så. Men för att behålla den här 2x här, jag måste ha 2x upphöjt till 2 dividerat med 2. Varför dividerar jag med 2? Därför jag har 2x här. Jag vill behålla den. Jag vill inte ta bort den än så länge. Så att när jag förenklar den här, så har jag f prim av x. Nej, f av x, inte f prim, förlåt. F av x är lika med x upphöjt till 2. Så här är det x upphöjt till 2. Men jag kan också säga att jag kan i den här fortfarande f av x kan jag ha x upphöjt till 2 adderat med 3 till exempel. Det är fortfarande f prim x är lika med 2x. Det är exakt samma som vi har fått här. Så länge jag har konstant där, spelar ingen roll vilken konstant som helst, så får jag f prim x, så får jag den där. Så egentligen, min primitiv funktion av den är f av x är lika med x upphöjt till 2 plus någon sort funktion. Ska jag ta några exempel till som finns i er bok. Då har vi tar en annan sida. Så har jag f av x är lika med 4x upphöjt till 3. Och vi ska leta efter f av x, stort f av x. Så kom ihåg att den här motsvarar f prim x. Alltså 4x upphöjt till 3. Så jag vill ha f av x som motsvarar den. Så om vi tittar på, jag vill behålla 4 där. Men jag har 4 där innan. Så jag måste ha x upphöjt till 4. Därför när jag deriverar den så får jag 4x upphöjt till 3. Men jag vill behålla, som sagt, den där 4 uppe där. Då måste jag dividera det med 4. Det är jätteviktigt det där just nu. Att ni måste förstå att jag måste dividera med 4. Men då har jag x upphöjt till 4. Men, primitiv funktion kan innehålla inte bara x upphöjt till 4. Den kan innehålla också vilken konstant som helst. Nästa.
Nej, jag kan gå tillbaka där. Så har jag f av x är lika med 6x plus 5. Så kom ihåg att det här motsvarar f prim x. Den som vi letar efter är f av x som motsvarar f, stort f av x, alltså primitiv funktion. Så har vi 6x, och därmed 5. Då vill jag behålla 6 där. Men då måste jag ha upphöjt till 2, därför att när jag har upphöjt där 1, därför när jag deriverar den här, så jag har upphöjt till 1. Men som sagt, jag måste dividera det med 2 för att behålla min 6 där. Jag vill behålla min 6 plus 5. Och sen jag har egentligen x upphöjt till 0 där. För att få upphöjt till 0, så jag måste ha x upphöjt till 1 eller bara x. Sen förenklar jag den, så har jag 3x upphöjt till 2. Och därmed 5x. Det är det. Så kom ihåg nu, när jag deriverar den här, så får jag 6x upphöjt till 1. Och sen bara 5 då, x upphöjt till 0 egentligen. Men man skriver inte det, man skriver bara konstanten. Så min primitiv funktion nu är 3x upphöjt till 2, adderat med 5x. Och sen det finns också konstanter hela tiden. Det är därför om jag skriver här plus här. Plus 9 till exempel. Och det här blir 0 sen när jag ska derivera den. Så blir det exakt samma där. En annan. Så har vi f av x är lika med 5 i upphöjt till x. 5 i upphöjt till x. Kom ihåg att det är motsvarar f prim av x är lika med 5 i upphöjt till x. Kom ihåg när vi har f av x är lika med i upphöjt till x. F prim av x är i upphöjt till x. Så vår funktion egentligen, där f prim x kommer ifrån, det är fortfarande 5 i upphöjt till x. Så vår primitiv funktion, f av x, stort f är lika med 5 i upphöjt till x. Men vi måste ha också en viss konstant där. Till exempel, ja, vi kan börja med minus 3 till exempel. Så det finns en viss konstant där. Hoppas att det blir lite lättare nu. Ska vi titta på en annan i er bok. 5f av x. 5x upphöjt till 2. Nej, upphöjt till 3. Minus 6x upphöjt till 2. Plus 7x. Plus 8. Och det här motsvarar, som jag har sagt innan, det motsvarar f prim x. Så har jag 5x upphöjt till 3. Så tar det här med 6x upphöjt till 2. Och därmed 7x plus 8. Det är den som vi tänker att hitta på. F av x som motsvarar stort f, alltså primitiv funktion av den här funktionen. Okej? Okay? Så jag behåller 5. Men nu har jag x upphöjt till 4. Därför att det har jag 3 bara där. Jag har tagit minus 1 när jag deriverar det. Men jag måste behålla 5 som jag sa. Så jag måste dividera 4. Och sen minus 6x upphöjt till 3. Sen dividerar jag med 3. Kom ihåg att den siffra är exakt samma som den här siffran. Okej? Okay? Och därmed 7x upphöjt till 2, dividerar med 2, och därmed 8
x. Och sen förenklar vi det här 1,2. Ni får skriva på det sättet om ni vill. Men jag skriver 5x upphöjt till 4 dividerat med 2. Så tar vi 2x upphöjt till 3. Och därmed 3,5 om ni vill. Så, men jag skriver 7 dividerat med 2x upphöjt till 2. Och därmed 8x. Och sen viss konstant till exempel. Minus 2 till exempel. Så vår primitiv funktion är 5x upphöjt till 4 dividerat med 2. Så tar vi 2x upphöjt till 3. Och därmed 7 dividerat med 2x upphöjt till 2. Och därmed 8. Och sen plus c. En viss konstant där. Därför när ni deriverar den här. Om ni deriverar den här funktionen. Så får ni den där funktionen. Eller den där funktionen. Okej. Okay. En annan. Har vi f av x. Är lika med. 6. E upphöjt till 2x. Kom ni ihåg. Att när vi gjorde det här. F av x. Är lika med. K e upphöjt till. Nej, inte k. Förlåt. C. C är konstant. E upphöjt till kx. Så fick vi f prim av den. Är c multiplicerar med k. Multiplicerar med e upphöjt till kx. Den. Det är den som vi har här nu. Så. Men jag, som jag sa. Den här är f prim x motsvarade. Där är 6 e upphöjt till 2x. Så f av x den nu är jag vill behålla 6 än så länge. Och sen kom ihåg att den här 6an är c multiplicerad med k. E upphöjt till 2x. Men nu måste jag dividera med 2 istället. Så ser ni, hoppas att ni ser motsatsen. I derivatan så multiplicerar vi. Här dividerar vi istället. Mm. Och då har jag 3 e upphöjt till 2x. Så ser ni, när jag deriverar den här så får jag den där och den där. Så min primitiv funktion nu är 6 e upphöjt till 2x. Och därmed C. Så motsvara. Nej. Förlåt. Svara 3. Inte 6. 3. Så. Mm. Och. Jag hoppas att ni förstod att jag har. C hela tiden i er bok. De har inte skrivit så. I början. Men C. Är viktigt. Särskilt senare när ni kommer att prata om primitiva funktioner med villkor. Här är sammanfattning nu varför jag har skrivit med C hela tiden där. Därför säger jag om f av x stort f primitiv funktion är en primitiv funktion till f av x så betecknar vi f av x stort f plus C där C är en konstant samtliga primitiva funktioner till f av x. Och här nu, som de har skrivit, när ni har en polynom, nej, potens heter den ju, inte polynom, potens, så har jag x upphöjt till n, så istället av vi multiplicerar, då dividerar vi, och sen istället av vi subtraherar, då adderar vi, och sen adderar vi med c. Detsamma med e, då vi dividerar vi också. Och sen adderar vi med C. Och jag går igenom alla uppgifter i boken. Och jag hoppas att ni har lärt lite i alla fall om den här nya grejen som ni kommer att lära. Lite högre matematik är det.